Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt American Thief 8S här på min kanal. Och idag fortsätter vi då där vi avslutade sist gång ungefär. Enda är att vi är då i vårt motellrum nu, 201. Och då ska vi gå till denna workbench, prepare. Inte att jag minns hur man gjorde. Rotate. Okej. Och sen. La la la. Så. Prepare. Där. La la la. Vänta. Kan jag få den? Nej. Inte redigt. Så, då var den och där. Funkar detta ens? Jo, jag gjorde det faktiskt. Så, Kom igen. Prepare. 1982. Så. Klaus. Kan jag? Ja, det kunde jag tydligen. Okej. Okay. Och då springer vi tillbaks till vad heter det? Black Market. Nej. Inte Black Market utan vad heter det då? Jag vet inte. Så, what you have to sell. Den ska säljas. Den, där. Så, då har vi 1000 spänn igen. Nice! Och nu ska vi då ta vår bil. Och köra. Vänta, character. Nej. Jobs. Ja, det är den jag precis. Jaha, det är bara ett sidejobb. Va? Stildikt. Då tar vi vår bil. Och så kör vi till andra staden. Men först. Whoops. Så tar vi och. Vi ska då dit. Till den staden vi började i Cisco. Men först ska vi då köra till Raymond och se om vi kan köpa något av själva Raymond. Howdy young man. How can I help you? 900. Vi behöver den, men skit i det just nu då. Och ska bara försöka komma ihåg att vi då behöver 900. Tänker att jag vill gärna ha som sagt skorna. Och sen ja, det är något mer, va? Vänta, jag kanske skulle kolla hos han i för sig. Ja. Vi ska ändå till... Whoops! Ska vi se här. Vi ska...
Då har vi motellet. Nej. Jag bara väntade, det var väl ändå dit vi skulle, men det var det inte. Och vi ska parkera här. Så, då är vi parkerad. Vi går hit. Pratar med dig. 4,50. Då har vi köpt dem. Så nu kan vi då göra det vi ska. Så 900 spänn behöver vi. Då ska vi då ask. Vänta. Hitåt. Time. Jävligt time. What? Varför har jag någonting där? Ja. Vi får väl ja, åka tillbaks då till vårt motellrum. Wow. Och undersöka vad de vill att vi ska göra. Yes. Då är vi här. Parkerar vi typ så någonting. Snyggt och prydligt. Är det bara... in här. Jaha, det är bara vår workbench alltså. Finns något? Nej. Ja, då vet vi det. Så, ut här. Så. 400. Ja, den är där. Så. Hoppar vi ut. 400 sa vi. 400. Och ni var ute klockan 14. Yes. F. Sleep. Ska vi se. 14. Bara för... så. Klaus. Men, nu sitter vi fast. Jag hoppas jag verkligen att vi har... rätt... grejer på oss för att ta oss hela vägen fram. Hoppa upp här. Upp här. Så. Sen då. Hittat. Och hej. Om det nu stämmer. Så kan vi klättra upp här. F. Okej. Vi gör så. Jag tänker... åh, en kamera. Ja, vi plockar den. Här kan vi ta oss in också. Men skit i det. Vi hukar oss. Så. Lockpick. Sen ska vi nog in här. Va? Den också låst, seriöst.
Okej. Det var därför. Yes. Vänta, vem är du? Robert. Kan jag? Nej, det kan vi inte. Plocka den. Finns något mer av typ värde? Där. Ja, men sluta flåsa som. Okej. Ja, fast vi slänger då ut de grejerna här. Tänker jag. Vi tar den. Tjup. Vem är du? Jennifer. Fuck. Kom igen. Helsike. Hoppar vi ner här. Och hoppas på det bästa, tänker jag. Va? Vad snabbt det går innan de återvänder till. Och hjälp, vad rädd jag blev. Innan de återvänder till högkvarteret. Eller. Där är något. Just det, glaskna. Vad är det? Och där. Så. Hello. What you have to say. Den kan vi sälja. Den kan vi sälja. Den. Och den. Nice. Och vi behövde 900. Om jag inte missminner mig. Så då kan vi faktiskt springa till Raymond. Oj, jag behöver hitta ner också. Sen då hit. Hej. Howdy, young man. How may I help you? Sell. Eller, ja. Oh. Så. Sen går vi hit. Unlock a kit. Så. I hotellrummet. Require. Nej. Jobs. Okej, okay. Ja. Då ska vi in i vårt dubbelrum. Eller en double door hotellrum. Vänta. Vad då? Aha. Okej, där har vi. Visst. Vänta, inte. Jo. Där får vi typ undersöka vad den leder. Eller det fönstret leder någonstans. Och sen upp. Du. Och hit. Där. Prepare. Där. Åh. Så. Och sen ska vi till open test window. Okej. Open test window. Och det är vadå någonstans? Open test window. Det var fel. Det är också fel. Och det är här. Yes.
Japp. Open. Och F. Den. Så. Och sen get garaki 401. Yes. Ska jag sälja den? Eller rättare sagt, kan jag sälja den menar jag. Men... det stod något om ett fönster här på baksidan. Vad är det fönstret? Oj. Var det bara... nej. Varför? Min fråga är... varför ville vi in här? Det! Är en annan femma. Är du. Här kommer jag med någonting. En skärm. Vad gör vad? Okej, det var bra betalt på den i alla fall. Ja. 38 där, tack. Need some info. Nej. Okej, garage från 401. Och den ligger... open. Där. Okej. 401. Ja. Oj, varför hukar vi oss? Vet inte. 401. Jag tror det. Ja. Kan jag ens... nej, jag kommer inte in här. Men nani, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat, så ni får ha så bra släng. Hej då.